det här med längden. Det ska inte vara, är det för kort så känns det gärna lite väl slentrianmässigt. Men man anger den i centimeter. Jaha, okay. Vi pratar om en annan, annan längd. Men det ska vara lagom. Även här. Ja. Vad är det då? Men om det blir... Nu får jag hålla tungan rätt i munnen bara. Blir det... Det var ditt fel, Martin. Jag förstörde allt. Jag håller den där tungan rätt i munnen. Om texten blir för lång...